Vilken känd skådespelare gav 2002 ut musikalbumet Dallerpulsa och Småfåglar? Kanske. Nästan. Fyra. Ja, fortsätt Kent. Kent. Oj, det går ju bra det här. Ja. Jag väljer 11 då. Fortsätt Kent. Då väljer jag nummer 4. Fortsätt Kent. Vi tar nummer 7. Bättre Kent. Vem fick en Oscar för sitt regiarbete med filmen Million Dollar Baby? Clint Eastwood. Karl den 13:e hade varit rätt. Vilken CDU-politiker valdes 1982 till förbundskansler i Västtyskland? Helmut Kohl. Dynastin. Det var inte ditt program. 2.